Välkomna till ett nytt, väldigt för oss eftertraktat avsnitt av Revansch. Ja, Björn är tillbaka från Australien utan mustasch, vilket jag inte gillar. Men så är det. Den kommer, den här ser du lite där. Ja. Vi ska spela ett nytt spel idag. Ja. Känns kul att äntligen komma igång igen, för vi har ju haft lite hemliga tricks för att få er att underhålla under tiden. Precis. Han har varit borta. Jag tänkte, jag tar skriptgodiset ändå. Ja, hämta godiset fan. Är det något gott där? Ja, men det är fan annars skits. De här vann jag introt med. Du. Ja. Får du lov att vara en liten Aladdin kanske? Självklart. Min favorit! Ja. Aladdin! Den bästa biten! Bästa biten! Fan vad gott! 16 biten. Ja, det Vi ska spela. Aladdin! Till Super Nintendo! Till Super Nintendo. Ja, vad glad det är. Jag ställer den där. Skitbra spel. Ett av de mest roligaste att spela, för det var ett sånt där typiskt spel som fanns i de här montrarna. Inglasat, det var en liten bubbla på. Ja, Lexibubblan på leksaksbutikerna, där man fick greppa den här fasta kontrollen och testspela. Ett typiskt spel som var bra att ha en sån monter. Och det förstår man ju, för det var lätt att bara plocka upp och börja spela. Absolut. Och nu äger vi det, och det är dags att spela klart spelet. Nu, ja, precis, för där var det så här kö, folk, butch, gamla killar, skjuta botten. Men nu sitter vi här, gamla killar. Killar, och vi ska spela spel. Ja. Det ska bli så jävla gött, nu kör vi. Vi kör igång. Du, jag har öl, du har inte öppnat igen. Har du någon choklad med? Ja, vi fixar det här, men vi måste gå till den här. Det här är faktiskt lite spännande, för vi har inte spelat på mycket länge. Det är första gången Björn är med i... första gången Björn är med sen han åkte på semester, som är 2 månader sedan. Så första spelet nu sen semestern. Även då att vi lurade er under tiden. Ja, men jag tar, men det vet inte ni, men vi vet om det. Nu är det gött. Nu så kör vi alla din här. Hell yeah. Vad fan? Viktor. Björn. Capcom. Ja. Första. Ja. Capcom, va? Är det? Nej, det var ju DuckTales. DuckTales är Capcom. Det är två. Ja, det, nej. Nej, det är det fan inte. Nej. Jag tror det var 2 Capcom efter varandra. Sunsoft. Just det. Sunsoft. Det är Batman mellan. Ja. Men 2 Capcom nu. Och det är, vi fick mer smak. Ja. Ja. Det är, av alltså, Disney. Så mer smak helt klart. Absolut. Efter Capcom. Jag är peppad. Mm. Och det är ju utvecklaren och utgivaren är Capcom. De håller ju allt för sig, så att säga. I sina, inom stängda dörrar. Jajamensan. Amerika. Yes. När kom det där? Det kom november 93. Likaså Japan fick också det november 93. Och de hade ju lite gött där. Att någonting säger man att EU eller Europa inte fick det 93. Ja, precis. Vi fick det inte julen 93. Det var många som kanske önskade sig Aladdin i julklapp. Ja. Men vi fick inte det. De fick, inte möjligheten helt enkelt. Vad sa du? De fick ett presentkort på leksakslagret. Ja, Lego Zoo hette min butik. Ja, men, nej, men de fick den, vi fick den 94 här i Europa. Mm. Januari. Så det var så lite synd om oss. Jag vet vad många tänker nu. Ja, men Sega då? Ja, men det är inte samma spel. Nej, det är ett helt annat spel. Ni kan inte förknippa de här två spelen, för att Capcom gjorde ett och Virgin gjorde ett till Sega. Så det är, alltså det är helt 2 olika spel också. Det är mer tecknat i Sega. Ja. Så det kan man ta en helt annan gång, för att det är inte ens det, samma. Ja, det är inte samma storyline. Det är ingen portning, det är inte samma spel. Glöm det. Det är helt annat spel som är värt att spela. Men det handlar inte om detta. Nu är spel till Super Nintendo. Ja! Ett sidoskalande plattforms actionspel. Ja, en spelare är man på det här spelet. Man är inte 2. Och därför blir det alltid varannan bana, varannat liv. Run to Aladdin's home, high above Agrabah. Agrabah. Fattar du att jag har klarat mig i England, engelsktalande landet? They enjoy the view and discuss the dreams of the future. Det var ett tag sedan jag såg filmen nu. Det märkte jag när jag spelade spelet här nu med dig. För det var mycket jag inte riktigt kom ihåg. Även karaktärer som kom i cutscenesen i handlingen. Men, det vet jag, det pratade om. Men det är... Ja, men spelet är ju då helt såklart baserat på Aladdin-filmen från Disney. Och du följer det i spelet såklart. Ja. Framöver, och du får lite cutscenes och grejer. Vi ska inte köra... Ja, nu har vi pratat om de här olika miljöerna, att det är från filmen, men hur tar man sig igenom dem? Ja, det första du gör när du står där i Agrabah på marknaden, det är att du börjar hoppa.
Ja. Och du hoppar gärna på den första pelaren eller fienden som är. Mm. Och då märker du, aha, man kan studsa här. Och då, det första du gör är att attackera genom att studsa på gubbarna. Ja. Sen upptäcker du att du kan samla på dig äpplen. Mm. Och det fylls på mätan som du sen kan kasta på fienderna. Och de blir ju typ paralyserade. Ja, så de... du kan hoppa på dem lättare sen. Så här... ja. Och fåglar runt huvudet eller något sånt. Ja, precis. De är effektiva på de här som skjuter pilbågar. Ja, det är jävligt bra. För de är ofta skjutit på en platta du ska hoppa på. Eller en platta som är framför. Om du klättrar dig riktigt långt upp på första banan så hittar du även en fallskärm. Ja. Eller en handduk. Ja, men typ. Paraply. Men det, är, det ser verkligen som en karta. Ja, det ser ut som en fucking karta. Ja. Så jag trodde det var det först. Men jag kan ju vägen så jag blev en karta, tänkte jag. Men du kan glida med den. Ja. Genom att trycka på en viss knapp. Vi kommer med till det sen. Men den är ju skiteffektiv den. Ja. Och då kan du bemästra dina hopp. Och komma längre ut och bland annat samla på dig vissa objekt. Ja. Som vi tänkte ta lite nu då. Man kan få längre hälsomätare. Det är ju ett hjärta i en röd bubbla. Ja, just det. Den och finns i kister, va? Det finns, ja, jag har bara sett den i kister. Ja. Man kan även få ett upp i kistor. Just det, ett extra liv. Ja. Och sen i de här krukorna rinner ut äpplen, limpor, brödlimpor då. Ja. Och kyckling. Just det. Det var det jag tänkte fråga innan. Det är både kyckling. Kyckling är väl full hälsa hela mätan. Ja, oavsett hur många hälsor. Ja, och limpan tar bara en plutt. Ja, en. Ett hjärta. Ett hjärta. Ett liv. Ja. Rätt imponerad hur de fick ner en hel kyckling i den krukan. Ja, precis. Och den bara ploppade ut helt intakt. Han behöver inte ens skaka ut den. Nej. Nej. Ja, sen har vi ju smaragder och rubiner. Röda rubiner och gröna smaragder. Precis. Och så som jag fattade så var det väl att samlar du på dig 100 stycken gröna smaragder. Ja. Då får du får du full hälsa eller får du en extra plutt? Vet du vad? Det är så här. De har inte markerat det med något bra ljud. Så man tänker aldrig på Nej. Det. Så, men jag tror att man får ett extra hjärta. Ja, jag tror fan det är med. För annars känns det ju, alltså, det är bara typ plocka upp en limpa eller en kyckling. Alltså. Ja, men precis. Men i alla fall, de röda däremot, de är lite mer intressanta. Samlar du då över 50 röda rubiner, då får du ett slut. Det ultimata, tycker jag. Men om du samlar under 50, då får du det vanliga slutet. Ja. Så det gäller att ligga på och hitta många röda och samla på sig dem. Sen har vi ju den här kistan. Vi snackade om lite innan där i förväg. Mm. Den fäller också ut en sån här skalbagge. Guldig skalbagge. Skarabé. Ja, så kan jag veta. Jaha, vad gör den? Om man tar den så får man en bonusbana, inte en bana, man får en bonus på slutet av sammanställningen. Sammanställning, ja. Nej, på slutet av banan. På slutet av den banan. Ja, direkt. Så är det. Och då kommer man in till en sån här snurrande hjul, typ sånt chokladhjul. Bingolotto. Och där kan man få credits, det är stjärnan. Continue. Ja, jag satsar nästan alltid på att få hjärtat. Mm. För då är det, så får man en hälsa mer. Eller ett upp. Eller två upp. Vad anden gör i det där hjulet, det vet vi inte. Så det får ni kommentera. Ja. Nedanför klippet där. För vi fick det är skitsvårt att få den. Ja. Hans fladdriga finger är för fladdrigt. Ja, det går inte räkna med det inte. Det är snuskigt fladdrigt. Ja. Nej, men det är väl alla objekt. Det är en jävla massa objekt att hålla koll på. Men det är kul när man väl får kläm på tekniken och ta sig förbi. Som vi ska snacka lite om sen. Wow, wow. Wee, wee. La, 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 la. La, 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 la. Kan du göra ditt? Jag besvarar dina önskningar. Man kan åka igenom där, så är det. Ja. Vi snackade lite innan om vad man kunde göra med Aladdin. Och alltså, du kan ju hoppa, du kan svinga dig, du kan hoppa fallskärmen, du kan kasta äpplen. Hur upplever du att kontrollen, alltså hur är kontrollen? Är den tight? Är den seg? Eller hur upplever du? Alltså, jag tycker den är bra. Jag gillar det här när man springer till exempel och när jag glider så här. Det är snyggt och det passar liksom. Mm. Hatar däremot när man typ ska svinga sig. Det så hänger i, som en tapp som man ska i grottan. Och man vill hoppa högt därefter. Just det. Det är skitsvårt att tajma den. Samma sak i andevärlden. De här ballongjävlarna. De ringarna, guldringarna. Ja. Ja. Så det är ju tre ballonger och guldring. Mm. Och så ska man gunga upp där och då måste man hoppa högt. Och det är liksom, den är svår att tajma. Den är svingen, ja. Ja, men annars så tycker jag den är en schysst. En schysst styrning. Vi glömde säga det innan att man springer med en knapp med. Men, tror jag. Ja, man håller ju alltid inne den. Ja, man gör ju det. Den borde kunna varit standard egentligen.
För så jävla dallrigt är det inte. Nej, det är så pass tight så att man kan springa hela tiden, ja. Även om det bara är lite grann. Ja, men jag upplever att ibland kan det vara så här. Han skulle varit lite mer snabbare när han väl hänger tag i en kant. För jag tycker att man springer och kör rätt tight, sen hakar man tag i sig något och då typ lyfter han upp sig sådär sakta. Mm. Ibland ser det till när man lyfter upp sig. Men det är också skärmen i alla det spelet. Han stannar in, han bromsar in lite när han byter håll på springningsrotationen. Mm. Och sådär. Och man får väl ta det, för att det är ändå liksom... Det är en schysst helhet. Ja, det är det. Det tycker jag allt. Så kontrollen, får den godkänt? Ja, ja. Det får den ju. Det är ju Capcom då. Klart godkänt. Ja, den... I och med att allt annat inte är också så tight, så blir det ju en jämn balans på kontrollen. Ja. Så... Jag vet till exempel när jag ser vissa polare som är dåliga på att spela tv-spel. Mm. Du vet när man blir sådär arg. Mm. När man spelar Super Mario och de inte har längdspringknappen hela tiden. Mm. Ja. De bara, nej men jag trycker på bara A. Ja men du måste hålla in i B, för annars kommer du inte över här. Och du kan hålla in den hela tiden. Mm. Nej. Och så trycker de på en knapp i taget. Jag hatar det. Ja. Samma sak när man tar dosan och spelar det här spelet. Då håller man inne den redan innan akten är igång. Så man springer, jag springer i alla fall hela tiden. Ja, det är sant. Nej, men den är helt okej, den här kontrollen. Den är ju jättebra. Ja. Du skriver ditt. Kan du göra ditt? Kan du göra datt? Ja, nu drollar fram. Någonting ur i natt. Jag sänder den. Nej, jag kan inte spela. Fan, jag vill. Det finns väl egentligen inget att säga här, för att det är toppklass. Ja, jag tycker det är, alltså, det är snyggt. Super Nintendo i sitt esse, tycker jag. Ja. Det här är grafik. Det här tycker jag är relation till Super Nintendo när jag ser sån här grafik. Det är det jag minns det mest som. De just utnyttjar många grafiken. Pixlar. Det är, alltså, det är många lager. Ja. Det är fint, det är snygga färger. Det är saker i bakgrunden. Den här när man är på taken. För i helvete, ja. Victor. Parallax-scrollning, eller vad heter det? Ja, när typ någonting rör sig... Parallax-fjollning. Ja. När bakgrunden rör sig sakta och objekt framför oss lite snabbare. Ja. Och allting rör sig i bakgrunden och är levande. Ja, precis. Så jävla snyggt. Och du, när man åker på de här gungorna som hänger i en kedja. Ja. Och den kedjan vrider sig lite. Inte bara gunga fram och tillbaka, utan den vrider sig så att man ser att... Mm. Det är fett. Den här grafiken är jag nöjd med när det kommer till sån här typ av spel. Och fan, ja, nej. Kanon. Absolut. Och ja, musiken lika så. Ja, jag tänkte på det är någonstans där det ska låta som en bongotrumma. Ja. Och det är typ som att, ja men, det är inte bit musik här. För det låter verkligen så. Mm. Det är så jäkla bra. Aladdin är ju den filmen jag tycker har riktigt jävla bra musik, så höra den i så här pixel i bit, ja, i bitväg, bitmusik, ja. Så är den ju så jävla skön att sjunga med och lyssna på. Och det ljuden också bra, du vet, när man får skada. Det låter bra. Äpplena låter lite äpple typ när man kastar dem på honom och typ så, ja. Äpplena låter som ett äpple typ. Ja men äpplena är spel. Kan du bara göra ljudet ett äpple låter? Okej, okay, är du med? Ja. Så låter det. Det var rätt bra ändå. När man träffar en gubbe. Jag kunde inte. Ja, det vill, ja. Fattar du vad jag menar? Ja, när man, jag förstod saftigt. Det, men jag tänkte så här, om du ställer äpplet där och säger någonting, så ska jag se hur det låter. Ja, äpplen låter inte, men när man kastar dem så låter det. Ja. Whatever, du vet vad jag menar. Ja. Mm, den här skaraben, heter den där? Skaraben. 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 Skala ett ben. den liksom flaxar iväg så jävla gött och så skimmar det. Super Nintendo, alltså. Ja, det är jättebra. Det är, ja, det är bara bra. Den som jag! Skynda! Är detta ett svårt spel? Nej. Nej. Det som är en jävla räddning i det här spelet är ju den här fallskärmen, tycker jag. Den räddar dig väldigt många gånger. Ja. Vilket gör spelet väldigt lätt att hantera sen. Ja. Det är ett lätt spel. Men det är fantastiskt roligt att spela. Absolut. Det är ju så här speedrun-vänligt när det är så lätt. Så det öppnar upp en lucka för många fler att kunna tävla i det. Typ. Ja, det är det. För
bilden följer ju spelaren, eller Aladdin, på nästan alla banor. Mm. Vilket gör att det är sjukt intressant. Jag gillar när dessa banor då bilden inte följer, utan den går i en takt. Det gör att en speedrun blir alltid mer spännande i den här lavavärlden. Du just vet, det, så, där sköts scrollningen av sig själv. Precis. Annars kläms du. Ja. Mm, just det. Ja, svårighetsgraden är ju låg, men fantastiskt spelvärde ändå i det. Ja, absolut. Mm. Det är liksom... Bossarna är inte så där jätteknepiga heller. Man förstår rätt fort hur man ska göra. Alla ska hoppas på huvudet typ. Ja, man har ju ingen, man kan kasta äpplen, men det händer ingenting om man kastar äpplen på bossarna. Nej. Så... Och det är inte många bossar dock. Har vi kan ju ta den första bossen, kan vi snacka lite om på marknaden där. Ja, jag tycker jag vet när vi var små tyckte vi att den var svår. Mm. Men jag tycker det är liksom en schysst boss. Och det tas ut, nu så går jag tillbaka till handlingen lite, men det är ju där. Hon ger ju det här barnet ett äpple. Och så säger han: hörru du måste betala för den där. Nej, det är han. Ja, det är liksom den scenen. Så jag tycker det är rätt häftigt att de gjorde det till en boss. För han är ju en filmskurk. Ja, men det är bra. Ja! Uppföljer det här då? Ja, vad har hänt efter detta spelet? Eller innan? Då har vi detta då vi snackade om innan. Sega-spelet. Det kom ju lite före Super Nintendo-spelet. Ja, precis. Det var väl ungefär i november där. För både Japan, Nordamerika och EU fick det i november 93. Mm. Så folk som kanske satt där och bara: åh, jag lär inte att Aladdin kommer till tv-spel. Då kanske folk valde att köpa ett Sega istället. För då hade de ett Sega i Europa. Sen kom det ett. Det här är lite luddigt, men vi kan väl gå in om några i alla fall. Det kom till Nintendo detta 1995. Det är ju liksom, det året var ju nästan Nintendo helt off på kartan. Ja, det var bland de absolut sista. Det var bland de sista spelen som kom. Ja. Och NES-versionen i alla fall, den är ju lite av en blandning av Super Nintendo. Den är ju baserad på Super Nintendo. De har ju puttat Super Nintendo rakt av till NES. Det är bara det att det är mindre objekt. Det är inte lika mycket fiender som dyker upp på äpplen. Det är väldigt lite på grund av minnesbristen i Nintendo. Alla är utav ett av de sällsynta spelen man kan få tag på. Ja, precis. Såna man här... ser det jävligt sällan. Ja, för de kom så sent. Mm. Det är ett dyrt och eftertraktat spel, så ser ni det, så skaffa det. Nej. Jo! Nej! Ja, det var ju inte så! Ett väldigt simpelt spel, men en hel del info om det. Och en massa puttningar, uppföljare och mycket kring just franchisen Aladdin. Det är inte så konstigt med tanke på hur jävla stor filmen var. Precis. En favorit hos mig, kommer alltid vara. Måste se den nu strax efter vi avslutar detta. Jag ska se den snart igen. Jag kommer se den innan du somnar, tror jag. Ja. Viktor, över till dig i studion. Tack så mycket, Björn. Viktor? Ja? Jag väntar. Ja, jag väntar. Jag var här först. Ja, vad fan kom han? Vad var du? Kunde vänta. Tagen är den. Aladdin till Super Nintendo. Mitt minus: för lite bossar. Jag vill ha bossar i mina spel. Jag vill känna den här avslutningen på partierna. Men det var lite för lite bossar. Jag ska inte säga hur många, då spoilar jag lite. Men det var ett par bossar. Det är liksom snålt av dem. Man kommer aldrig till ett sånt här klimax på banorna där man vet att nu blir skitsvårt. Nej. Det är lite synd. Däremot så, för att höja det här spelet. Plus är parallax-scrollningen i det här spelet. Fan, cool. Vad är parallax-scrollning? Det är bra exempel är om man åker tåg. Det har de flesta gjort. Och så ser man, åker man förbi en äng. Långt bort på ängen är det träd. De rör sig rätt sakta. Mitt på ängen så är det ett annat träd som rör sig fortare. För att det blir så här... Och så är det som är vid tåget går skitfort liksom. Så det är som i lager, ungefär som man ser det i verkligheten. Och det funkar skitbra i det här spelet. Man hoppar på tak och sultanens slott är i bakgrunden. Och man är i grottor och det är lava och sånt. Det är... Det skapar ett sånt djup i det. Ja, det är som man bara vill stanna upp och springa dit. Ja. Mitt plus då är spelmekaniken. Aladdin är ett rätt lätt spel. Men för att vilja köra det igen så är det just det här att man lockas av att när man... Så fort man spelar det, kanske man är lite mer vulgär nästa gång man kör. Och bara speedrunner eller vad vet jag. Och då har du de här lilla godbitarna att du kan hoppa på pelarna. Du kan hänga dig i kanter och bara köra igenom hela... Att man lär sig dosa. Ja, det är skönt att få in flowet, hoppa på alla pelar och
komma ännu längre upp och så här när du svingar i pelaren. Ja, för det är svårt när man ska ha den här uppsvinget till slutet. Men det är coolt. Det finns något att komma tillbaka till. Ja, soft spel. Mitt negativ är någonting som, eller mitt minus. Mitt minus är någonting som är motsägelsefullt. Du, power-upsen. Aladdin, fattig gatpojke. Vad är hans vapen? Äpplen. Han har skitmånga äpplen. Han stjäl ett bröd i filmen. Men han har 99 äpplen. Och de, jag lovar dig, man gör aldrig slut på dem. Nej. För det är liksom, man får äpplen hela tiden. Och man kastar till inga. Man måste inte kasta äpplen. Man bara gör det ibland. Den enda nödvändiga power, eller nödvändiga power-upen är det här fallskärmen. Ja. Men man behöver inte ta den. Den är dessutom lite gömd på ett ställe i spelet. Så... Mm. Är du hardcore och skit i den? Kör igen spelet utan? Ja, det är lite utmaning i sig. Spelet blir betydligt svårare. Och man kan inte ta alla röda diamanter utan den. Men ändå. Mm. Så är det. Så enkelt är det. En sak till. Svampriket.se där vi postar allt det här. Och våra kompis helt enkelt. Vårat gäng. De har öppnat en ny shop som heter Svampkoppen. De har haft den, men de har ändrat den. 2.0 kan man säga. 2.0. Vi säljer kläder med tryck på där. Man kan köpa våra tryck. Mm. Man kan köpa våra kassett på en t-shirt. Man kan köpa... Vad var det där? Man kan köpa svampriket tryck och sånt där. På kläder, alltså man kan köpa den. Tygpåsar. På t-shirt. Massa sånt här. Och det bästa, det skitfina med det här är att 100% av vinsten går till en välgörenhetsorganisation som heter Push the Button Initiative. Och de donerar spel... Leksaker till sjuka barn här och där och sjukhus. Gå in och kolla, vi har ju massa andra tryck och sånt som ska komma, men just nu är det lite små. Vi har kommit precis med inbjudan lite helt ja, enkelt. Vi har några tryck, men kommer med. Det kommer med. Det kan vi lova. Så ja, jag vill inte mer säga så än att ja, sammanfattning. Ha det fett. Jävlar. Rekommenderar vi Aladdin? Ja. Are you with me, non-mustache boy? Vad gjorde du nu? Höll du på att tappa mitt Aladdin i backen? Helvete! Jag jonglerade. Är du med? Ja. Spoiler alert. Well, well, mate. Det är skaket, kolla. Han bara drar det lös. Flaxade ens i hans byxor. Men han sa såhär, åh jävlar! Nej, kan, nej, det tror jag. Jag sitter bossen, va? Nej. Nej. Håll in knappen, det var rätt igen. Vad spelar han ut sina punkur då? Nej, nej. Nu kan jag hoppa på den igen. Nu är det fyra. Nej, men det är du. Kan du tystna dig? Måste spela rätt eller inte? Ja, varannan mål får du. Det går bara varandra, va? Yes! Woo! Ja! Ha, titta här nu då. Du dör inte igen. Hett om fötterna! Det var lite lätt. Men det är inte luftigt och fladdrande det här. Ja, jag gör de alla när ni gör ner. Ventilationen. Men det var... Ser snyggt böjden det var det också. Han var lite lätt, va? Väldigt lätt. Kom igen då. Nu vill jag... Text. Du? Åh, jävlar vad det där var! Dog du där, eller?
You got caught in the... caught in the hat. Ja, just det. Nu tänker vi på filmen här. Vad händer i filmen? Han... blir väl... Ja! Film slut. It's the end. Hör du låten? It's the end. Men du hör vad det är för låt? Jag kan visa en värld. Så långt kan man inte gå. Vacker, bländande, härlig. Kan jag göra sån här Backstreet Boys moves? Så, där. Två händer i luften. Knyta dem på vägen ner. Ja. Och sen så. Heart. Ja. Här kommer bara springa så att hela slottet i bakgrunden gör det. Men det är så jävla snyggt. Fan, snyggt det. Men du, det är blå himmel. Ja, det var det. Vad fint det var. Oväntat. Åh, oh, shit. Fan vad fint. Så här. Alltså skakar på huvudet nu. Woo! Är det en Sunsoft? Det är inte en Sunsoft. Eller? Det är det.